Sì. Yeah.
아래야 보글.
Ja, vad sa du? Ja. Ja, säkert. Ta en ispåse. Ja, men det. Ta en ispåse, Göran. Det var länge sedan. Det var skolan.
Hur många gånger tränar du? 3 gånger i veckan. Ja, du tränar på den här tiden ungefär. Yeah.
Kom, kom och ta av honom, släpp ett halv sista. Det kom lite sms att jag skulle ta nästa och sådär. Jag fick inte jobb på det som jag sa. Oh, who's me? I don't know.